nummer 10. Okej, blocket går sönder när man står still också. Jag kom tvåa! Jippi! Nej, det här igen! Hans! Nej, ni ska vara snälla! Mot Hans? Ich habe meine Lederhosen gekauft! Ja, har inte hört den? Du bor för långt ner i Skåne! Ja, men det här är ju skitdåligt! Nummer 9. Jädrar vad jag har skrikit. Det är rätt mycket könsord när jag inte spelar in. Och så det är, men det är ett bra sätt att avreagera sig på, så kan man hålla sig lugn annars. Det är dina våro som Ronja kör. Lite så. Sluta kampa din fega. Han vinner ju här nu. Jo, men jag vill inte komma. Nej, det här vill jag köra en gång till. Det här var kul, va? Alltså jädrar vad spön ni ska ha. Nummer 8. Nej, ingen aning. Så, nu går vi vidare. Jag har fortfarande mitt gastägg här. Röd och blå. Jag kom in i en blå gång, en lappisk gång. Ja, det är röskana. Och vatten och grejer. Fan vad de skriker. Sådär. Do not destroy the floor, the wall or the roof. You can find a door behind obsidian. Ja, jag går in. Där ser jag obsidian. Nummer 7. Kom igen då. Kom igen då. Hej! Hello players, these are the rules. Nummer 1, do not destroy any block except wool. Player 2. Nej. Nummer 6. Yes box. Och alla har tomma inventoriet. Nu visar jag på mitt inventory på tittarna också, så att de får se att jag inte har plockat på mig en massa. Eftersom vi spelar på den nya världen faktiskt, så har jag en massa annat här också. Ja, men inte nu va? Nej, inte nu. Mycket bra, mycket bra. Så att på era platser säger jag. Ja. Och färdiga. Och nu kör vi igång. Ingen köp då. Jag gjorde så här simhopp. Jag böjde mig ner där i början. Nummer 5. Hörru du, den som gjorde kartan. Kampa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oj, nu sprängs där. Ja, det gjorde fan det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Skärpning. Va fan? Vilken bra fantasi man har om man heter sådana siffror bara. Och så. Check. Nu har jag en villager, ja. Ja, vad gör han här uppe? Jag vet inte, vi ska se. Här är en dörr! Åh! Som vi har klättrat! Ja, där får vi förstöra. Aha. Nummer 4. Jag har inget trä! Jag kommer med trä. Massa trä ska jag komma med. Jag med, och du med. Nej, jag är med Lundberg och så vidare. Ja, precis. Alla de här kurserna. Fladdermössen. Jag hör dem pippa lite överallt. Nummer 3. Samma år som min farfar. Ramlade ner i ett hål fyllt med dinosauriebajs. Han sa, nej fy bubbla vad det bubblar. Jag tänkte gå längre in i templet för att undersöka. Oj, nu hörde jag något. Jag lever med så mycket i mitt skrivande att jag kan avbryta mina meningar i tanken. Jag fortsätter i den här gången, men lämnar min sköna mössa i den här kistan. Hoppas den inte luktar lika hemskt som min skalp. Nummer 2. Det finns rättstavningsprogram och läs en gång extra innan ni trycker på sänd. Helt enkelt. Ja. Det är värt ett försök i alla fall. Ja, precis. Man kan ju alltid hoppas. Ja. Börjar du med att sätta time till natt så vi kan ta och sova om vi råkar dö innan vi börjar och sätta igång? Time set 1800 brukar räcka. Godnatt! Det ligger utanför världen! Jag med! Det funkar jättebra! Så. Okay, nummer 1. Okej. Okay. Ja. Då vidare till nästa karta. Ja, vi tar till bone meal här så. Det här är jätteäckligt med massa vitt i ansiktet. Jag tar nästa karta. Då är vi tillbaka!
Tillbaka. Vi är tillbaka. Tillbaka. Jag är förkyld, Fredrik. Åh, stackars UFO! Ja! Nu ska vi spela en karta som heter Pyramidens hemlighet 2. Den släpptes 2013-05-25, uppladdad av Genix Maps TV och en nedladdad 200...